Pratar du svenska? Jo, jag pratar svenska. Ja, jag vill säga att det är mycket bra för mitt minne att lära mig många språk samtidigt. Jag älskar också att prata passa thai. Jag pratar passa thai lite grann, för jag kan prata passa thai jättemycket. Tack så mycket. Jag gillar att äta thai. Thai. ครับผมมีเพื่อนคนไทยที่นี่เหมือนกันครับวันนี้ผมอยู่บ้านครับผมเรียนภาษาจีนเหมือนกันครับ So du kan prata så många språk. Jag älskar att prata många språk. Wanted to draw a henna tattoo. You can test on me. That's cool. 2 weeks or something, it depends on how good the henna was made because it's handmade. Okay. So what is it? Oh, I got like 300 followers. I like it. Let me see. Hi. What's your name? Kat. Kat made this art.